Hej och välkomna till årets andra exportsnack med Stockholm Global. Stockholm Global är som en grupp av organisationer som hjälper bolag att internationaliseras. Vill ni hitta oss så kan ni göra det på LinkedIn och vi har en sida som heter STHLM Global. Så Stockholm Global, Stöholm Global. Och jag heter Angela Konis och jobbar på Enterprise Europe Network i Stockholm hos Företagarna. Och vi hjälper bolag som ert att ta sig internationellt. Och vi jobbar med alla delar, allt från rådgivning kring lagar och regler till att hitta affärspartners. Som till exempel distributörer, leverantörer, fabriker och annat. Men idag så har jag förmånen att få sitta och prata med ett bolag som heter Skogen Baby AB. Vi har skämtat så mycket om det namnet på vårt kontor. Men Almi och Enterprise Europe Network har tillsammans hjälpt dem i sin internationaliseringsresa. Men jag tänkte att Salar och Stefan, ni kan väl börja med att presentera er själva lite innan vi går in på bolaget och den resa ni har gjort. Ja, absolut. Kan jag börja med dig, Stefan? Tack snälla först att vi får möjligheten att komma hit. Jättemöjlighet för oss. Men Stefan Dockby heter jag, grundare av Skogen Baby. Har hållit på med det här nu i snart 6 år. Innan dess har jag varit mäklare. Så jag jobbat som det och kände att det var läge att byta och göra någonting nytt. Så ja, hållit på med det här nu i snart 6 år. Jag bor med min sambo ute i Midsommarkransen här i södra Stockholm. Ihop med våran nyfödda son sedan en vecka tillbaka Rio. Så det är mycket som kretsar kring det nu. Känns jättehärligt. Och då är ju frågan... Har du köpt Skogen Baby-produkter ja, självklart. Till Baby och, Rio? Ja, det har jag gjort. Bra. Och knyckt till och med från lagret. Men jag drog en lättnadens suck här igår när jag fick bekräftat att han faktiskt accepterade vår produkt. Okay. Vår napp då. Så det kändes som en stor lättnad att inte behövde gå i landsflykt där. Liksom, det var många kompisar, bekanta och familj som höll andan där. Men det har gått bra. Ja, vad bra. Så det känns jättekul. Men född och uppvuxen i Linköping och tycker om att vara ute i naturen och omge mig med vänner och annat. Så, så ser det ut. Ja, härligt. Mm. Salar och du då? Salar Rosan heter jag och 38 år. Har jobbat till vardags i ett minitechbolag. Okay. Och är med i Skogen Baby sedan 2,5 år tillbaka. Och har bakgrund inom egentligen internationell tillväxt. Har varit med och startat några bolag utomlands, bland annat i Schweiz, Nederländerna. Jobbat en del i Portugal, Spanien, Österrike. Mm. Bor i stan, vän med Stefan sen så många år tillbaks. Och som sagt, försöker hjälpa till så mycket jag kan med Skogen Baby. Ja. Ja, vad som kommer komma fram nu är faktiskt att vi har 2 stycken ordentliga entreprenörer med oss i studion idag. Men ni kan väl börja med att berätta lite grann om ert bolag Skogen Baby AB. Bara lite generellt från början så ska vi dyka ner i frågorna sen. Ja, men ett bolag som säljer hållbara produkter för småbarn och vill i så stor utsträckning som möjligt hålla det närproducerat och bra och schyssta rek och villkor både när det kommer till hållbarhet och socialt ansvarstagande. Så det är kort och gott det bolaget är och gör. Mm. Hur länge har det funnits till? Vi har funnits nu kommersiellt under 1,5 års tid, nästan, snart 2. Du får rätta mig fel. Men vi har hållit på med produktutveckling och annat innan idén föddes. Det är nästan 5-6 år sedan. Ja, det är ungefär 5 år. Ja, ungefär 5 år. Åren går snabbt. Så under 5 års tid då, i princip. Men kommersiellt under snart 2 år. Mm. Vi ska försöka ta oss igenom hela er resa ganska så kronologiskt, tänkte jag. Om du går när man är entreprenör, jag vet inte, vi får se. Men jag tänkte att ni kan väl prata lite grann om er första produkt, för det var ändå liksom starten till bolaget. Tänkte vi börja med dig, och så kan du få fylla i lite, för resan börjar ändå med dig i en affär. Ja, och där var jag nu som sagt, det blir lite, om det var nästan 5-6 år sedan, åren går snabbt. Och det var att jag hade några bekanta som skulle ha barn. Och då tänkte jag, då var det lämpligt att man skulle köpa någon välkommen till världen present. Och gick väl in då på, jag kommer inte ihåg vilken leksaksbutik det var. Jag tänkte se vad som är lämpligt. Och blev väl ganska överväldigad utav de här långa butikshyllorna med mycket fossilbaserad plast. Och kanske inte bara främst med produkterna, men just... också kring emballeringen, att på förbrukningsprodukter och sånt som en slit- och slängprodukter bör man verkligen ha 4 lager cellofanplast. Och
en 30x30 cm stor plastlåda för en liten produkt. Mm. Så någonstans där väcktes väl idén till att man måste kunna göra det här bättre. Var samtidigt lite redo för att göra någonting nytt. Lite färdig med jobbet. Där någonstans. Så det slutade med att jag köpte faktiskt ingen produkt. För de som jag skulle köpa det här till, de är väldigt intresserade av hållbarhet liksom jag själv. Så det landade i att det blev faktiskt ingenting alls. Och samtidigt under den här perioden så började det bli ganska populärt att man ersatte tandborstar som var fossilbaserade med just bambu och trä och annat. Då tänkte jag att det måste finnas mer förbrukningsprodukter. Och då hade jag liksom varit i kontakt med mycket nappar och annat då under den här jakten på produkter. Och då tänkte jag, men då finns det inga tränappar eller någonting som är något biobaserat material. Och sonderade marknaden och började söka och kolla lite. Men till min förvåning så fanns det väldigt begränsat med det här. Så därigenom började den här jakten på att vi ska kunna få till någonting med en biobaserad napp. Det är väl första produkten. Jag vet att när vi först träffades så nämnde du att nej, men jag var väl kanske lite naiv i början och tänkte att det skulle vara ganska lätt att hitta någonting som skulle kunna byta ut de här plastprodukterna. Men det var inte riktigt så. Man blev liksom, det här skulle man kunna sjösätta när man väl hittat en napp i något träbaserat material som man skulle kunna göra för att ersätta de här lite mindre bra produkterna. Ja. Det gör man väl i enkelhet på något år och slänger ihop det. Så liksom sagt och gjort, så sa man upp sig från jobbet och hyrde upp sin lägenhet och tänkte, men nu ska jag följa den här drömmen och testa lite. Men som du sa där, Anna, man blir väldigt ödmjuk och liksom lite det här med att saker och ting tar längre tid än vad man tror. Så Vad heter det? Jag tänker på ert team. Det är du som är vd, men Sala är också jätteinvolverad. Ja. Ni har ett litet men ganska starkt team. Så jag tänkte att det kan vara kul för tittarna att höra när de sitter i samma fas och kanske ska skapa ett team. Hur tänkte ni? Vilka är med i ert team? Varför är de med? Sala, som du säger, är väldigt bidragande. Som du sa, att jag är vd, men jag ser inte mig själv när det kommer till titlar i en liten startup, om det är någonting man vill kanske förmedla, just det, att när man, ett litet bolag, en startup, och vi ska lyfta Micke hos oss som en grundare också, men att när man är så få personer så blir det att alla har någon form av vaktmästarroll. Man får hugga i där det behövs. Det är liksom, Sala kanske ansvarig för affärsutveckling och sälj. Men han är lika gärna in och packar en lördag förmiddag på samma sätt som jag behöver göra det. Så att, har man den samsynen och ett gemensamt mål uppsatt så går det bra. Men teamet, litet sammansvetsat, man blir mångsysslare. Och som sagt, Micke, som inte hade möjlighet att vara med här idag, är grundare, barndomsvän till mig och nära vän till Sala, är den som har varit med och ansvarig när det kommer till just det grafiska, visuella, formgivning och tonalitet, hela den biten. Och har varit direkt avgörande för att vi är där vi är idag. Då. Så shout out till Micke och tack för att du är med på det. Det är bra med shout out. Ja. Men Sala, lite grann om din roll i bolaget, för jag vet att den är också jätteviktig. Mm-hmm. Kan vi berätta lite om det? Nej, men absolut. Alltså, vi känner ju varandra sen förr och jag har väl varit med i periferin och liksom följt resan för skogen och vad Stefan har gjort. Och vi har alltid pratat om entreprenörskap och göra affärer och bygga något bolag etc. Så att, från min sida så har det alltid varit intressant att bara bolla idéer, just som den här magiska nappen man kom på, att den ska vara helt i trä och skulle hela första prototypen som togs fram, som var väldigt spännande att se helt annorlunda ut än produkten som är idag. Mm. Och liksom att gräva in i att vad är det för regler och certifieringar och annat. Precis. Som man behöver tänka igenom. Så att helt det som Stefan säger, att från idén till att det faktiskt var en produkt tog vi mycket längre än vad vi har spenderat i kommersiella lanseringen. Ja. Ja. Så att min del har varit mer att vara med från sidan. Egentligen så tänkte jag, men det här finns ju faktiskt ett bolag i det här och det verkar intressant. Och sen så, för att komma igång med bolag så behöver man alltid investering och alltså alltid från kapital till resurser och packning och allt möjligt. Så att då fanns det väl en möjlighet och sen så kom jag in för ungefär 2,5 år sedan, tror jag. I bolaget, och vad jag gör är väl lite som Stefan inne på, att allt möjligt, högt och lågt. Precis, ibland vässar du pennor och ibland det som behövs. Många kvällar med pizza och packning och större ordrar som kommer in som vi behöver förbereda och allt ifrån laga jobb till
till att även jobba med produkt och sen självklart då se till att vi kommer ut i Somal till så många återförsäljare och slutkunder som möjligt. För ja, det var här mål. Jag hoppades på att du skulle prata lite grann. För jag vet att du har gjort det förut som entreprenör i andra bolag. Och då tänker jag att det finns ganska mycket att lära sig. Att när man har en idé som du hade. Mm. Att man skapar ett team runt omkring sig med folk som är strategiska. Har gjort en internationaliseringsresa förut. Mm. Mm. Också någon som är kreativ och kan skapa bra storytelling och en image. Som faktiskt funkar på både på den svenska marknaden men också en internationell marknad. Mm. Och lite grann där har ju du kommit vid sidan om Stefan och varit ovärderlig när det gäller strategi och ovärderlig. Nej, men det blir lite med bra komplement. Så, kanske, men ändå, ett bra komplement, absolut. Nej, men alla liksom har varit direkt avgörande för framgången att vi är där vi är idag. Liksom, om man kallar det bollplank eller stöt och blöta idéer med varandra. Men just att hur det har utkristalliserats från det. Vi sa att de här modellerna, när vi tittar tillbaka på när vi började, vi bara garvade. Liksom, hur tänkte vi här? Men det har blivit någonting helt annat. Men det har ju slipats och blivit någonting väldigt bra i slutändan som är gångbart. Och det, hela den processen och både just det har väl varit lite med brist på bättre uttryck. Med rödvinsentreprenörer och kompisar man har träffats, man har suttit ner, man tycker om att snacka affärer och utveckling och saker och ting. Och det är det som har lett till det här. Vilket känns jäkligt häftigt faktiskt. Mm. Ja, jag ville hamra hem det här med att ha ett bra team. Ja. Eftersom det är många som kollar som är entreprenörer och kanske sitter i den här samma sitsen som ni har varit i förut. Ja, men nu har vi en bra produkt. Vi har ett hjärta bakom hållbarhet. Vi har ett bra team. Jag tänker att då brukar det vara finansiering så blir det stora problemet. Hur 17 ska vi finansiera den här resan nu? Mm. Så ni kan väl berätta om hur ni har tänkt. Mm. Vad ni kanske har valt bort. Mm. Vad har ni tagit in för slags finansiering? Ja, vi kommer bara så långt på sparpengar. För alla har inte möjlighet med liksom egna medel. Men till en början sparpengar från allihopa. Just för att liksom börja sondera lite och påbörja den här resan. Men i ett ganska tidigt skede så kom vi i kontakt och blev tipsade om just Almi Invest. Och därigenom er igen också. Så just att möjligheten där för att påbörja den resan när vi har den produkten vi hade när det kommer till patent och mönsterskydd och hela den här biten. Det blir både kostsamt i form av pengar men också just att kompetensmässigt sånt som inte vi besatt själva som man annars hade behövt att leja. Finansieringsmässigt är till en början med nyhetsgranskning har vi fått hjälp med och bekosta det för att titta just intrång på mönsterskydd, patent och annat. Men och vidare också innovationslån från Almi. Berätta lite om det lånet, för det tror jag är viktigt för många som lyssnar på oss idag. Nej, men den värdegrunden vi har och den idén vi hade med våra hållbara nappar och hela konceptet var just att då fanns det möjligheten till ett sådant här innovationslån om man har någonting som jobbar mot de här Agenda 30-målen till en allmän nytta eller för good causes runt om när det kommer till både hållbarhet och återigen där med den sociala biten med att alla människors lika rätt och värde och sådär. Mm. Då fick vi möjligheten att via Almi med det här stödet och den här innovationsbiten från dem. Då. Mm. Hur tänker ni framåt när det gäller finansiering? Nu har ni utnyttjat en del av Almis lån och det har gått bra. Mm. Hur tänker ni framåt? Det vill jag, alltså en annan del i finansiering i bolaget, mycket har ju varit vår egna tid också som man har lagt. Och den går ju inte värdesätta på något annat sätt än att det är vår tid vi lånar ut på ett sätt. Sen har vi haft många vänner som hjälpt till och liksom verkligen ett nätverk som hjälper en. Så det tycker jag också är ett väldigt viktigt ämne att ta upp, eller i alla fall en del i entreprenörskap är att se till att använda det nätverket du har. Det finns många som hjälper till som inte nämns och som man aldrig ens har tänkt på. Vi har fått mycket feedback och sånt. Men framåt så är det väl mer externt kapital som behöver till för att kunna fortsätta tillväxtresan. Mm. Det kostar att driva bolag innan man blir lönsam, självklart. Mm. Och vi vill jättemycket med Skogen Baby, vi vill framåt, vi vill liksom finnas som ett svenskt varumärke i hela världen. Mm. Och för att komma dit så kommer vi nog inte kunna finansiera det helt själva heller, utan det blir liksom externt. Nej, men jag tänkte säga, förlåt om jag flickar in just att vi fick innovationslån från Almi, sen fanns det också en lite större del när vi hade kommit en bit på vägen och vi kände att vi behövde fylla på för vidare produktutveckling. Det stannar inte vid den här första nappen, napp 1.0 som vi har fram, utan vi ville göra en bättre produkt hela tiden och det stannar inte någonstans vid nappen. Jag tror vi kommer prata mer om det andra produkter och så sen, men att vi vill ju skapa
ett erbjudande som Skogen Baby när det kommer till andra produkter som faller inom samma ramverk när det kommer till arbete. Precis. Med värdegrund och samma utgångspunkt där då. Och det ska leda mig in på att vi fick möjlighet till ett grönt lån från Almi också. Så hjälp med nyhetsgranskning, innovationslån och en grön satsning just för att vi jobbar mot de här Agenda 30-målen. Då. Så det har varit i flera steg där och som sagt återigen med direkt avgörande. Och tacksam som entreprenör är vi just med det företagsklimatet som Almi och IEN och ni hjälper att skapa. Utan där så hade det varit, då hade det bara varit betydligt en idé. Svårare. Ja, men i princip omöjligt. Ja. Men det leder mig in till nästa sak vi ska prata om. Nu har ni finansiering, ni har en bra produkt. Men då tänker jag, då är det dags för produktutveckling. För att utöka ett utbud. Också tänker jag samtidigt som försäljning i Sverige kanske. Mm. Lite svårare för er att hitta produkter och sourca produkter kanske. Ni vill ha det närproducerat, men kanske lite för dyrt att producera allt i Sverige. Jag vet att ni producerar nappen i Sverige, så det kan ni få berätta lite om. Ja. Men också, hur har ni lyckats hitta andra produkter utan att behöva kompromissa den här värdegrunden som ändå är det som är det allra viktigaste för er? Nej, men det har ju varit, och som vi har haft dialog många gånger innan, det som ni har hjälpt och framförallt du och Mandy och ni gänget på EEN där, när det kommer till just att det känns som att det blir nästan övermäktigt om man går in och tänker nu ska vi börja hitta någon återförsäljare eller någon producent i Europa. Var börjar man? Googlar man? Ringer man någon? Vad gör man för någonting? Nej, men ni har ju varit det här filtret och liksom den ledsagaren eller vad man ska säga när det kommer till att när vi har tagit kontakt, vi vill jobba utifrån det här, vi värdesätter hållbarhet, vi har en strikt code of conduct, de här som vi vill ha som samarbetspartner ska ha en tydlig miljöprofil, de ska jobba med det här. Och vi har ju satt upp den spesen när vi har pratat med dig och Mandy och gänget, och så går ni ut med era databaser, era nätverk och sen, men här har vi en lista på 5 tilltänkta producenter i närområdet, om det är Baltikum eller om det är Sverige, Skandinavien. Det blev nog inte fler än 5 från början. Nej, men det var det har ju lett vidare. Det var en utmaning även för vårt kontor, men det var en väldigt rolig utmaning. Mm. Ja. Och det landade i något bra också nu, att vi har en samarbetspartner i Estland som har en jättetydlig miljöprofil och väldigt måna, strikt återigen code of conduct, och någonstans där så har ju ni varit det här filtret och de som har hjälpt oss med att börja nysta lite där och gjort det betydligt enklare. Och vägen inte lika krokig, utan hjälpt till att ha oss på rätt köl där. Men man kan säga också att vi kollar ju också självklart på marknaden i sig. Vad säljer just nu? Vad finns det för behov? Även trendar just nu etc. Och så försöker vi anpassa det efter vår värdegrund och att är det här möjligt för oss att sälja de här produkterna eller inte, och kommer de sälja, för att i slutet så bygger vi ett bolag, liksom ett bolag som också ska växa, och då måste vi också ha fler produkter, och vi behöver självklart se till att de hamnar hos slutkonsumenterna. Right? Mm. Så att mycket att vi trendspanar, kollar på branschkollegor, kollar på liksom, är på mässor och självklart håller koll och liksom produktutvecklar internt bara för att se vad är det vi kan. Och sen så sätter vi det i spel då med tillsammans med er och leverantörer för att se till att vi följer hela vår värdegrund i kedjan. Ja. Det är lite svårare ibland. Det blir lite dyrare för oss, och det blir inte alltid att det är möjligt att lansera vissa produkter. Vi har valt bort vissa trots att de har varit helt briljanta. Mm. Men det är för att vi vill inte tumma på just grunden i bolaget. Nej, precis. Nej, men som du säger, det blir svårare, och du poängterar också att det tar längre tid, det blir lite dyrare, men någonstans så tror vi också att följer vi det här och gör det ordentligt från början med den kundbas och det community vi har nu, där man får liksom det återkommande, det är det som gör att det känns värt att göra det, att man inte tar genvägar, att vi kör på det spåret vi har satt ut från början. Jag tänker, jag lyssnade på en podd häromdagen som hette Från rea-träsket till lojala kunder. Jag lyssnade faktiskt på den igår, och då kom jag på det som du sa, att ni faktiskt har en ganska så lojal kundbas. Ni har en intressant community, även som du sa, men den står fortfarande lite i startblocken. Ja. Så tycker jag att det är imponerande och ganska kul att ni från början skapar lojala kunder. Mm. Jag vet att när jag la upp på min LinkedIn-profil själv, nu blir Stefan lite smickrad här. När jag la upp på min individuella LinkedIn din sida att jag jobbade med er, för jag tyckte det var så roligt, så hade jag direkt 3 sms från fellow moms. De var internationella allihop, så stod det: oh my gosh, I love their products. Och allt de står för.
Och då tänker jag, kan ni prata lite om den här communityn som ni faktiskt bygger? Jag vet att den står i startblocken. Ni kan berätta lite vart ni är nu, men också vad ni drömmer om i den här. För jag vet att de hjälper er att välja produkter lite grann. Ja, nej, men det är de här sådana här testimonials som du fick till det där. Det är det som gör att vi fortsätter och tycker att det är så himla roligt. Och någonstans blir det proof of concept att det är faktiskt folk som tycker om att handla utav oss. Att vi gör någonting bra. Man behöver få liksom en liten skjuts sådär. Men att, som indikerar på att vi är i alla fall på rätt väg. Och som du sa, det här är lindan och det är mycket kvar att jobba på. Massor. Men det ser vi som... Ja, men inte en utmaning utan någonting som vi vill göra och just inkludera våra medlemmar just i det här med att kunna vara med och bidra när det kommer till produktutveckling, vad de vill se, vad de vill att vi ska jobba med. Och sen just det här transparensen när det gäller att skapa värdeerbjudande för oss och kunna visa det gentemot kund som många andra bolag är duktiga på idag, där vi inte riktigt är än när det kommer till att handlar man från oss, vi planterar ett träd för varje napp och produkt vi säljer. Då ska man kunna följa det och liksom ta del av det. Men vad har de här köpen som jag har gjort av Skogen Baby, vad har de faktiskt fått med och bidragit till? Om det är ett projekt i Madagaskar eller Tanzania där folk har fått möjligheten att jobba med det här på grund av att man har handlat en produkt i slutändan från oss. Eller till en början, rättare sagt. Så det... Någonstans där och liksom kunna binda ihop och åskådliggöra det och vara transparent med vår värdegrund som jag tror att många av medlemmarna går igång och vill vara delaktiga i. Ja. Och, sen har vi också att vi försöker informera, som sagt vi är lindan, men vi försöker informera om ekotips och liksom alla de här sakerna för att liksom kunna bidra med någonting mer än bara produkter till vårt community. Men även vi har märkt av nu ibland när vi varit hos liksom på pop-up stores, eller vi har ju ingen fysisk butik, men att det kommer in kunder som faktiskt har tagit med sig nappar. Vad bra att de här går återanvändare och liksom då tar vi gärna emot dem. Och det, bara att på något vis har vi lyckats förmedla det och liksom att se att en egentligen slit och säng produkt kommer tillbaks till en med så engagerade kunder också. Community är ju bara helt magiskt för oss. Ja, men som Sala säger, vi hade en pop-up butik med ett annat hållbart babymärke på Söder för några veckor sedan. Och då var det just en av våra medlemmar som kom in med sina användarnappar och hade med sig sin bebis som hade en Skogen Baby-napp. Och då ville hon lämna tillbaka de förbrukade napparna för att vi ska kunna skicka tillbaka dem och göra nya nappar utav dem. Så det var man blev nästan lite så här gråtmild. Att, nu är cirkeln slut. Men man blev det just att nu är cirkeln slut. Hon har handlat. Hon hade kontaktat innan, kommer man ha möjlighet att kunna göra det här och det här. Och så kom hon tillbaka med dem fysiskt i butiken. Ja. Då var det så att även om än väldigt småskaligt nu så ser vi att det går. Det finns många idéer vi kan ta. Bland annat återanvända kläder liksom, istället för att slänga dem. Vi har många idéer om att kunna liksom använda vår community till att dela med sig och liksom, de som kanske inte alltid har råd heller. Att, så det finns många idéer som ligger ute. Vi behöver bara liksom kanalisera vår energi på rätt ställen. Så, och sen så på sikt så vill vi verkligen vara den dit man ska vända sig. Ja. Ser ni någon, nu går vi av script lite här, så vill ni inte svara så säger ni bara pass. Men ser ni, för du sa att ni spanar på trender och annat, ser ni någon tydlig trend i ökad liksom, efterfrågan för vissa produkter inom barnprodukter som är hållbara? Ser ni någon viss, vet att vi pratar om att utöka ett sortiment med diverse olika produkter, nu ska jag inte säga det kanske, utan det får du göra om du vill, men ser ni lite trender? Att vi har väl sagt någonstans att där vi vill gå in och ha möjlighet att påverka, det är väl primärt har vi sagt sådana slit- och slängprodukter. Det går åt mycket filtar, kräktrasor och liksom. Det vet du nu. Ja, men jag börjar liksom förstå liksom att man ska fylla sina tvättmaskiner när man kör dem. Det är bra ur ekologisk synpunkt, men att det går lite tvättmaskiner med filtar och annat och sådär. Men textilprodukter, det är napphållare, det är bitringar. Det är den typen av produkter, men mycket när det kommer till just textilier och det också återigen via Almi och er att vi har fått kontakt med lokala förmågor runt om i Sverige på lokal nivå här, men även runt om på olika delar som jobbar mycket med leftover fabrics. Att, om ett bolag köper en större kollektion och så syr man upp x antal 1000 jeans eller byxor eller vad det nu må vara, då blir det alltid
ett par hyllmeter kvar då. Och för ett mindre bolag så måste vi nu när det kommer till att ja, vi försöker skala, men vi kan göra säg 100 muslimfiltar av någonting som bara hade legat och samlat damm på en lagerhylla innan. Så att, ja, men det här kan ju vi faktiskt göra och använda istället för att, ja, men man behöver faktiskt inte göra nytt varenda gång. Det finns ju massa där ute som vi kan använda. Så, ja. Det är väl en tydlig trend vi ser, just att kanske inte produkterna specifikt, men att konsumenter är mycket mer medvetna och har de möjlighet så betalar de gärna kanske en liten premie för rätt produkter. Och det är väl egentligen stora trenden vi ser. Ja, det finns tyvärr en trend som säger också att liksom lite mer färggrönt och billiga plastiga saker också ökar. Men det är också den trend som men också där vill inte finnas ändå. Tyvärr. Nej, kanske inte specifikt produkter utan ja, men tillvägagångssättet och framtagningen och vad faktiskt innehållet är. Kanske inte just om det är en nappfilter utan hur den här kommer till, vad är det för material, kan man återvinna den och så vidare och så vidare. Det vill väl vi någonstans också, jag kanske går lite off script här också, men någonstans att vi ska vara en garant för det här och där vi vill förmedla via vårt community och till nya kunder och så också, att handlar man utav Skogen Baby så ska det vara en kvalitetsstämpel för att ja, men det har genomgått de här sakerna, att de ska känna sig trygga att jag, Sala, Micke, att det har genomgått en due diligence som man vill titta på det här bolaget. Hur jobbar de? Hur behandlar de sina anställda? Vad har de för miljöprofil? Och så när man betalar för det hos oss och köper den produkten, då vet man att amen, det här är checkat för mig. Mm. Det är någonstans där vi vill kunna gå i god för. Att, transparens och att det är schysst och bra. Och reko. Nu tänker jag avbryta er här, för vi har tänkt att vi kan prata om den här produkten, hur mycket som helst, för att vi alla tycker att det är så roligt att ni faktiskt har gjort hållbarhet till en del av er affärsmodell från början. Men nu har vi pratat om försäljning de sista minuterna vi har här, för det ändå handlar om export idag. Tiden går snabbt. Ja, men det gör ju det. Vi var ju så oroliga att den inte skulle göra det, men här är vi nu. Ni började med att sälja i Sverige, men nu finns ni på 13 olika marknader runt om i världen, tror jag. Det kanske var någon mer som landade idag, kanske. Vi pratar om det här. Unga tjejer i Estland. Ja. Men jag vill höra lite mer om hur ni har valt marknader. Har ni valt marknader eller har de valt er? Ni har inte jättemånga minuter på er, så båda två vill jag jättegärna höra lite grann från. Jag kan väl börja. Egentligen så i vårt case vi har byggt själva liksom vår affärsplan så var det inte meningen att komma utanför Sverige ens förra året. Det var först nu vi skulle börja på. Så att, de marknader som vi finns på är egentligen de som vi också ser är intresserade av våra produkter. Vi pratade om det innan med Nederländerna till exempel eller hela Beneluxländerna faktiskt. Yeah. Vi märker av våra nordiska grannar, Tyskland, Tjeckien är tydligen en väldigt stor marknad. Så att det vi har fokuserat på är egentligen att välja återförsäljare som går i linje med vår profil också. Right? Så det har varit väldigt viktigt för oss. Men vi ska också poängtera att det spåret vi var inne på först, det var att endast ekobutiker. Precis. Och det var en jättebra idé. Alltså en grundidé. Men vi ser också att vi kommer inte kunna sälja tillräckligt många produkter för att göra den enorma effekten vi vill få. Så vi måste ut i massbutiker eller vad man ska kalla retail allmänt. Ja. Så att det är väl någonting vi har lärt oss. Och vi går lite grann ifrån att bara fokusera på eko till att det är bättre att fler personer använder våra produkter än en annan, kanske lite sämre produkt. Och det har varit en lärdom vi har tagit verkligen. Ja, nej, men exakt det Sala säger, just att alla produkter vi kan ersätta som är sämre produkter med våra produkter ser vi som en vinst. Och någonstans fram till och med nu så de här, att vi har valt återförsälja, vi har faktiskt varit så bortskämda med att vi har blivit kontaktade i princip av alla som säljer våra produkter. Ni har en schysst profil, ni gör det med. Så det kan man säga, vi säger till alla där ute att har man en bra liksom värdegrund, en bra idé och gör schyssta grejer, då kommer folk uppmärksamma det också och ta kontakt med en. Men ni har valt att välja bort. Ja, behöver inte nämna några. Men just att, hur har ni tänkt där? För jag tänker att det är svårt kanske när man är entreprenör att göra det. Speciellt i början. Man tänker profit kanske. Det här är ditt citat. Vi kan inte tänka profit. Nej. Utan vi måste tänka hur ska vi klara av en storytelling genom våra återförsäljare. För annars så kan de ju liksom skapa en storytelling åt er. Och det är ju inte meningen. Nej, men vi behöver inte nämna några plattformar. Men jobbar man och säljer våra produkter och plockar våra produkter på något lager, då ska man inte behöva ligga och sova i sin bil utanför när man går till jobbet. Så enkelt är det. Alltså,
absolut. Sen är det, vi ser långsiktigt på det hela. Mm. Antingen gör man mycket vinst nu eller så ser vi att, liksom, att vi vill långt med det här bolaget och det är bättre att vi håller hela vår alltså, värdegrund från början till slut. Right? Och vi tror på det här. Mm. Det kommer bli bra och rätt, liksom, rätt återförsäljare, rätt investerare, rätt konsumenter kommer liksom ta oss dit vi vill ändå. Absolut. Så att det har varit väldigt viktigt. Ja. Ja. Mm. Nu har det gått 30 minuter. Ja, helt otroligt. Ja, så vi säger tack till er. Ja, tack snälla för att vi fick komma. Ja, tack så mycket. Mm. Ja, och vi säger tack till alla tittare där ute. Och igen, kika in på LinkedIn-sidan STHLM Global, Stockholm Global, för att kunna hålla er uppdaterade på event och annat som kan hjälpa er under en internationaliseringsresa. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej.